Det här är Hemix Ciceron, en skotare i mellanklassen för dig som värdesätter totalekonomi och förarmiljö. Den kan levereras med 6 eller 8 hjul. Det du ser här är 8-hjulsversionen. Den är i huvudsak uppbyggd på svenska kvalitetskomponenter. Med 6-växlad tätstegad växellåda. Full motorbroms, Volvos lågvarviga turbomotor och hög hydraulkapacitet får Ciceron hög körkomfort och låg bränsleförbrukning. Hyttens placering, dess utformning och upphängning är gjord för att uppnå lägsta möjliga ljudnivå och bästa tänkbara sikt samt för att ge en så vibrationsfri och ergonomiskt utformad förarplats som möjligt. Ciceron är kompakt och välkomponerad. Den har små yttermått och klarar mycket smal stickväg. Midjans symmetriska placering gör att bakhjulen följer framhjulen, vilket ger minimal spårbildning. Det här är Hemix Ciceron i 6-hjulsutförande. Med hjälp av hög frigångshöjd, smal bukplåt och riktig viktfördelning har Ciceron mycket god framkomlighet i svår terräng och i extrema snöförhållanden. Trots att Ciceron är anpassad till ökade krav i gallringskörning så har den bibehållit sin höga kapacitet. I slutavverkning har den storskotarens lastförmåga och ekonomi. Som gallringsskotare är den miljövänlig och smidig. Maskinens höga kapacitet, robusta konstruktion med tillförlitliga komponenter samt att den är driftsäker och tål verkligt tuffa tag, det gör Hemix Ciceron till mästaren i totalekonomi.